Bianca. Aha. Akta dig för spermier. Lukta över fisk i navet. Runka. Aha. Akta dig för spermier. Får jag markera lite värre än mormors putter? Runka. Na, en påle i röven. Ner på knä, du ska suga min kuk. Du får en kuk i röven. Runka. Aha. Nej, spermier. Runka. Missa fredag.